första maj. Eller dagen efter Valborg som många studenter säkert tänker. Vi socialdemokrater brukar annars kalla första maj för arbetarrörelsens internationella högtidsdag, då vi demonstrerar mot samhällets orättvisor. Det är en tradition vi har haft sedan 1890. Men varför fortsätter vi demonstrera 131 år senare? Jo, men låt oss komma ihåg hur Sverige såg ut 1890. När arbetarrörelsen bestämde sig för att ha en internationell högtidsdag. Och vad vår historia kan säga om vår framtid. Och vad vår historia kan säga om vår framtid. För 100 år sedan hade vi alltså de första demokratiska valen i Sverige. Innan dess fick bara de med mycket land och pengar rösta. Om de var män. Inte så konstigt var därför politikerna enbart rika män. Och deras politik gynnade bara de rika i samhället. Sverige var då ett av Europas fattigaste länder. Många bönder hade svårt att få med mat, så det räckte hela vintern. Och många sökte sig därför istället till de växande industristäderna för att jobba inom industrin. Men även där var livet tufft. Anställningskontrakt kunde de glömma. De fick komma till fabriken varje morgon med mössan i handen. Och hoppas på att de skulle få jobba för att kunna försörja sig och sin familj. Arbetsmiljön var direkt farlig. Många dog på jobbet. I gruvras, under stora maskiner eller fall från höga höjder. Arbetsskador var vardagsmat. Och arbetarnas kroppar slets ut. Arbetarna gick i pension för att de fysiskt inte klarade av att jobba längre. Och många dog redan innan pensionsåldern. Sjukvård hade arbetarna inte rätt till. Den som är sjuk satt hos fattigvården. Den inte blir kvar så länge innan det helt enkelt dog i stora salar fyllda med andra sjuka. Arbetarnas barn fick inte samma utbildning som fabrikdirektörernas barn. Att plugga och bli det man vill, det vill inte tala om. De flesta barn började på pappa eller mammas jobb. Inget hindrade politikerna från att ge de äldre arbetarna bättre vård och omsorg. Det var bara det att det som bestämde inte brydde sig om det. För de själva var vinnare av systemet som det såg ut. På bekostnad av dem som var tvungna att arbeta för att överleva. På den tiden, runt 1920-talet, var inkomsterna så orättvist fördelade att 4 av 5 stockholmare fick dela på mindre än hälften av alla intäkter i stan. Den rikaste procenten i landet har fått sig så mycket som en femtedel av alla inkomster. Så det kanske inte är så svårt att förstå varför arbetarrörelsens högtidsdag blev en dag att demonstrera mot orättvisor. Sverige var ett extremt klassamhälle. Föddes du i en fattig arbetarfamilj, då dog du som en fattig arbetare. Men sen blev ju allt bra, eller hur? Socialdemokraterna började vinna val och ändrade på det här. Ja, vi fortsatte demonstrera på första maj. Arbetarna fick ju fackliga rättigheter och kunde nu ställa krav på fabriksägarna. Annars vägrade fackmedlemmar att arbeta och det skulle inte finnas något att sälja. Staten tog över sjukvården och gjorde den tillgänglig för alla, oavsett plånbokstorlek. Barnen fick gå i skola och unga fick chansen att läsa vidare på gymnasiet. Pensionssystemet infördes så att fler skulle kunna få några år av vila med inkomst i livets slutskede. Förskolan fick visir så även kvinnor kunde jobba och förstärka familjens ekonomi. Föräldraförsäkringen infördes så att fler pappor och mammor kunde få vara med sina barn den första tiden efter födseln. Sverige blev inte bara ett mer rättvist och jämlikt land. Det blev också ett rikare land. Vilket såklart gjorde att fler företag kunde starta och växa. Fler jobb skapades dessutom inom tjänstesektorn när fler hade tid och råd att resa under semestern som byggdes ut med fler veckor. Bättre arbetsmiljö gjorde att vi orkade arbeta fler år i livet. Och på det sättet betala tillbaka för den utbildning och omsorg samhället erbjudit oss när vi var små och sjuka. De argument som hör politiker alltid haft. Att det skulle vara dåligt för ekonomin och företagen om de behöver betala högre löner och inte kunna sparka folk hur som helst. Stämde inte. Argument som att det är bättre för ekonomin och ha låga skatter för rika än att satsa på det vi alla behöver. Var lika fel. Hela samhället blev rikare. Men de allra mest förmögnas makt över resten av oss blev lite mindre. Det tyckte de inte om. Och de skred till verket för att få en ny politik. Det hittade nationalekonomer som ritade imponerande grafer. Om vi sänker skatterna och låter företagen göra som de vill,
Då kommer skatteintäkterna öka, ska ni se. Den politiska idén har dominerat Sverige och västvärlden sedan 1970-talet. Under de 50 år som gått sedan dess har skatterna sänkts. Allra mest för de rikaste. Skolan, sjukvården, äldreomsorgen och bostadsmarknaden har privatiserats mer och mer. Den som är mest sjuk får inte längre vård först. Barn med störst behov av skolan kommer sist. Skolan har istället blivit en marknad där företag kan tjäna pengar genom att ha färre utbildade lärare. Bostäder byggs inte längre för att unga människor behöver någonstans att bo. De byggs för att någon ska kunna tjäna pengar när de säljs. Och därför byggs det för lite så att priserna kan fortsätta gå upp. Det går faktiskt att få fram en siffra som visar hur stora klassklyftor ett land har. Det kallas Gini-index eller Gini-koefficient. Och det är egentligen ganska enkelt. Om ett land har Gini-index 1, då betyder det att en enda person får alla inkomster i hela landet och resten inget. Om ett land istället har Gini 0, då betyder det att alla får exakt lika mycket. I början av 1900-talet var Sveriges Gini väldigt högt, omkring 0,6. En liten rik grupp fick alltså majoriteten av alla inkomster i samhället. Men i takt med att välfärdssamhället byggdes ut sjönk Sveriges Gini till som lägst 0,2. Och det var i mitten av 70-talet, när den positiva utvecklingen stannade upp. Efter det har de rika i Sverige fått igenom sin skattesänkar- och privatiseringsagenda. Då har klyftorna ökat i Sverige i snabbare takt än i något annat utvecklat land. Från att Sverige steg för steg blev ett mer jämlikt och rättvist land, där fler blev fria att leva sina liv efter sina drömmar och mål, har Sverige blivit ett mindre jämlikt och mindre fritt land. Där allt fler istället begränsas på grund av föräldrarnas plånbokstorlek. Vilket liv du kan få i Sverige har blivit ett lotteri igen. Och det är pay to win som gäller. Ungdomar som inte kan få ett tryggt jobb och en fast anställning. Trångboddhet som breder ut sig. En skola som förstärker klasskillnader istället för att minska dem. Fler som lockas in och söker sig till kriminalitet för att få snabba cash. Äldre som dör utan vård på grund av en pandemi. Pensionärer som lever i fattigdom. Personalen i skolan, sjukvården, äldreomsorgen och polisen som pressas till bristningsgränsen. Och tvingas sluta från jobb de älskar för deras kroppar inte orkar längre. Sverige har sakta men säkert delat sig itu när klassklyftor tillåtits att växa och segregationen har fått bli ur sig. Coronapandemin har verkligen blottlagt hur årtionden av skattesänkningar har skapat stora sprickor i välfärden. SSU kommer inte att acceptera ett Sverige för de som har. Och ett annat Sverige för de som inte har. Vår styrka är gemenskap och sammanhållning. När arbetande människor är ekonomins stora vinnare så går det bra för Sverige. Men det går att lita på välfärden. Det kommer tilliten att öka bland människorna. Vi måste så bättre rustade i framtida kriser. Men tyvärr är den allvarligaste krisen vi någonsin ställs inför redan här. Klimatkrisen klarar vi bara tillsammans. Ingen ska lämnas efter när vi genomför klimatomställningen. Vi ska öka välståndet, trygga välfärden och minska klyftorna. Det är vår generations stora samhällsprojekt för hopp och för framtidstro. Vår bästa tid har vi fortfarande framför oss. Och SSUs vision och mål är ett Sverige. Ett Sverige starkare efter krisen och ett Sverige som håller ihop. Vi hoppas att du är med oss. Tack för att du har lyssnat.